Det började med en cigarr. Närmare bestämt en cigarr av märket Hirschsprung. Märket man sett i alla år på cigarraskar av en hoppande hjort. Och han som håller cigarren är Heinrich Hirschsprung, dansk tobaksfabrikant kring sekelskiftet och skapare av Hirschsprungs samling, en av de finaste konstsamlingarna i Köpenhamn, som ni absolut ska se om ni är i stan, såvida ni inte redan sett den. De flesta har inte gjort det, där den ligger ganska okänd i hörnet av Stockholmsgade och Sölvgade, grannen med det stora Statens museum för konst. Heinrich Hirschsprung, mannen som förstod både konst och cigarrer, är här målad av Kröjer, en av hans favoriter, den store skagenmålaren. Men han hade andra också, mindre lättillgängliga. Hammershøi till exempel. Man skulle inte vänta sig att den framgångsrika affärsmannen med sin stora familj skulle fastna för en konstnär som måste ha varit hans absoluta kontrast. Wilhelm Hammershøi, de tysta rummens outtröttlige skildrare. Rummen som står tomma, ofta utan vare sig gardiner eller möbler eller människor. Bara solljuset som faller in genom fönstret och bildar ljusfläckar på golvet. Till höger en dörr, hemlighetsfullt stängd. Vart leder den? Ingenstans. Om man kan se hur nära det är till den abstrakta konsten, den som börjar komma i Paris vid den här tiden, 1906, skapad av Picasso och Braque. Den konst som byggde på geometriska former, inte verkligheten. Hammershøi reste mycket i Europa och kan ha sett det nya i Paris, men det vet jag inte. Hans förebilder var helt andra. Amerikanen Whistler med sin färgskala i grått. Och ännu mer, Jan Vermeer, flamländsk mystiker och återgivare av gåtfulla rum. Ute i Europa hade Hammershøi beundrare så olika som den tyske lyriken Rainer Maria Rilke, skaparen av Duino-elegierna. Av Diaghilev, den färgsprakande upphovsmannen till ryska balletten. Hemma i Danmark var det mer enarmade applåder. Där tyckte man Hammershøi var tråkig med sina tomma rum, där inga söta barn lekte och ingenting hände. Med sin hustru bodde Hammershøi i ett gammalt hus i stadsdelen Kristianshavn. Några barn hade de inte, det kan man nästan se. Men rummen där ljuset faller in eller dörrarna står öppna mot andra tomma rum fylls av någonting annat. Om det inte låter för högtidligt kunde man kalla det själ. Heinrich Hirschsprung hade en klar linje i sitt samlande. Han samlade dansk konst från guldåldern i början av 1800-talet till sin egen generation, skagenmålarna. Det internationella brydde han sig inte om. Han tyckte mer om det danska solljuset i ett Köpenhamnshus eller i ett kök vid Skagen, målat av Anna Anker. Medan de andra skagenmålarna, Kröjer, Viggo Johansson och Mikael Anker, ständigt målade av stranden, klitterna och havet, föredrog Anna Anker interiörer. Hon som var född på Skagen hade kanske fått nog av den eviga blåsten och höll sig inomhus och tröttnade aldrig på att se solljuset som föll in genom ett fönster på en blå vägg eller på någon som stod i köket och gjorde någonting. Var det svårt att se? Anna Anker var den enda kvinnan i Skagenkretsen, men klarade sig bra ändå. Alla erkände hennes begåvning, särskilt som kolorist. Hon var en av de kvinnliga pionjärerna på den tiden.
fast hon nog själv inte räknade sig som sån. Hon bara fortsatte ett helt långt liv och lydde inte sin konstlärare som rått henne sluta när hon gifte sig. Hennes och Mikael Ankers hem finns kvar på Skagen, där ni kan se det, precis som det var då. Det var inte alltid vackert väder vid Skagen, även om man kan tro det när man ser turistaffischerna. Så här kunde det också se ut, en blåsig mulen dag med en ensam man på stranden, på väg bortåt med sitt gevär. Farande moln, sjöfågel som flyger upp, skriker varnande. Det är kanske de den ensamme med bössan är ute efter. Platsen är Grenen, där Skagrak och Kattegat möts. Konstnären heter Torvald Niss, målad i ett friskt porträtt av den mest berömde av dem alla, Peder Severin Krøyer. Här kommer han själv, sommarafton vid Skagens strand, konstnären och hans hustru, målad 1899. Tavlan som hänger längst bort i salen, perfekt placerad i Hirschsprungs samling, och som alla stannar vid och säger, vad vackert! Ja, det är verkligen vackert, med det vitklädda paret mot det blå havet, blickstilla. Och himlen med månen. Och den svarta labradoren passar precis till hans svarta strumpor och bälte. Eller också är det tvärtom. Det var ingen slump. Han var oerhört framgångsrik, charmfull, sällskapsmänniska. Åtskilliga år äldre än hon som varit hans elev. Hon mörk, skön, oåtkomlig, inte omtyckt på Skagen, var kanske för vacker. Så här såg hon ut i verkligheten. Fotografi taget av Krøyer. Han fotograferade ofta sina motiv. Hon var inte ofarlig att möta en vacker sommarkväll vid havet. En som gjorde det var den svenske kompositören Hugo Alfvén, en annan charmör som beskrivit dramat i de mest fåfänga memoarer som finns att läsa. Kanske lyssnar den sköna Marie för sig själv till tonerna av midsommarvaka som Alfvén sitter och komponerar på Skagen. Snart ska hon följa den andre till hans land. Ett nordiskt utbyte som inte ledde till lycka för någon. Men än går hon vi Krøyers sida och havet ligger blickstilla i sommarkvällen.